Ja, nu ska vi se hur mycket... Men fan, kom ni inte upp hur mycket skada jag gjorde på tanken? I helped you! Jo, det stod typ 1500 eller något. Ja, det såg jag. På vem? På tanken. Ja, men... Hjärtat... Du gjorde 1500, jag gjorde 1000. Ja, du ser, och du sa att ingen hjälpte dig. Det kändes fan som att du inte hjälpte mig. Bara satt upp och kolla som du sa. Men otacksamma slyn. Du, I almost died. Och sen föll en bil i huvudet på mig. Jag har rätt att vara lite cranky. Ja, det är sant, men... Men det var ju bara jävligt cranky. Åh jävla, det var jävligt mycket mexikanska. Mexikanska? Ja, det är mexikanska. Estudias i... Fan, jag har ju gått mexikanska. Nej, det var spanska gick, det lite annat uttal. Speciellt i skriftligt. Mexikanerna, de gillar att ta sina upp- och nedvända utropstecken och frågetecken först. Oh, jag tycker jag om att hoppa över gränsen. Och nu pratar... Åh, oh, jävla. Ole toros! Kope a tank! Bol napsio, den vi... Jag vet inte, de har skrivit något om en stor tjur. Som antagligen är en tank. Han är ingen tjur. Är du redo? Är jag redo? Kan vi få någon jävla AK eller något förresten? Nej. Hard? Nej, okej. Okay. Oh shit, jag hade den här fortfarande. I was about to get pissed, det såg först ut som att du hade. Spräng inte nu, men för fan! Shit happens, bro, shit happens. Du såg den, eller hur? I know you did. I aimed for it. Motherfucker. Nah, man. Det är det som är bra med dig i alla fall. Man vet att när något sånt där händer, det är aldrig, aldrig en olycka. Vänta, jag ska kolla vad som finns i den här falluckan. Ingenting. Nej, stäng det. Det blev du rädd, va? Hoho, det är öppet! Som en jävla katt. Vet inte om man vill vara inne eller ute. Vad fan, du har ingen penis! Du säger det som att det är något negativt. Ja, men för fan, jag var ju about to kill den. Nej, han måste ha en penis. Fan vad hon spyr. Pippebum! Smoker jävel, håll käften! Good call on the pippebomb, det låter som att shit's about to go down. When the shit goes down... Vänta, shh! Okej, okay, jag tyckte jag hörde tankmusik, men det gjorde jag inte. Don't you ever tell me to shush. Men jag tyckte jag hörde tankmusik. But don't you shush me. Nej, men jag vill ju inte att det ska bli så sist så att du bara hoppar ner och slåss mot tanken helt själv för att du inte lyssnar. Lord knows I will still do that. Det hade ju varit 10 gånger bättre om din Muse addon hade funkat. Ja, jag blir fan irriterad. Jag orkar inte lägga ner någon energi på att fixa det. Det ska bara fungera! Det är prime example of nah man. Ja. That ain't me. Jag spenderar mycket tid på att leta reda på den och ladda händen gratis, så den ska fan bara fungera. Jag skakade det. Reloading! Reloading! Ja. Att, ja, ja. Varför måste de barrikera? Vad är det så, som är så fint med det här stället? Jag vet. Testa att upp. Ja, du gjorde rätt. Du hoppade upp för mig. Jag hör en jockey. Ta honom! Ja, nej, han har missat! Ta henne! Ta henne! Du går fan igång på det här. En hunter! Ta henne. Ja, men alltså, det är ju coach med. Det fanns en anledning till att jag sa att det var någon fel med att se en man bli riden på det sättet. En kvinna däremot, ja, jävla. Fan, om Tandrist hade gått igång på det här. Ja. Oh no, he didn't! Yes, I did. He did. He did. You all heard it. He did. He done did the do. Jag älskar sådana ord. Man kan säga det flera gånger just det här. Det låter inte kåkat. Det låter bara roligt. It ja, makes vadå? Sense. Det låter precis som din för eller förra när du började prata om att böja ord som man ville. Rel. Ja. He okay. Did roll the dice like he rolled it. And he rolled it real good. And he keeps on rolling around all over the table. Nej, nu blir det fan målet och fuck ja. Och bara för det slutar de komma. För fan, jag tror jag lyckas tända el på en zombie i min målet. Nej, jag tror jag såg två. Nu försöker du bara få mig att må bättre. Nej, men det är in me. Jag tar dem! Samurai svärd! Samurai Jack. Ja, fy fan, du skulle sett. Continuity. Continuity, det är ett svårt ord. Ja, det är fan svårt både på engelska och svenska. Det där var ju på engelska. Ja, men tänkte jag säga det på svenska. Jag vet inte vad man säger på svenska. K-
kontinuitet eller sådär. Aha. Det är sånt där, du vet inte. I see the correlation there. Ja, det är sånt där slöttord som vi bara snott. Det är liksom, ja, vi svenskar, vi försökte liksom halvvägs igenom när vi skulle hitta på ord. Sen bara, vi börjar bara ta lite. Fuck it, vi drar bara och våldtar några kvinnor så får vi, de får lära oss något. Nej betyder nej! Nej, men... Egentligen dodgade charger. Det var typ 20 charger sen jag lyckades dodge. Jag hittade en AK! En eller två? Ja, två. En jockey! Jag ser dig allt! Men du säger inte vad han är. Jag älskar ju verkligen att alla verkligen bara jockey! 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 Det är bättre än vad CD gör. Ja, det är sant. Ja, just det, jag skulle komma tillbaka till, till den poängen. Vad heter det? På nu tal om CD? Ja, nu lyckas jag, vad heter det, Dodge & Charger. Vi har inte lyckats göra det sen vi körde med Tony och CD. Oj, det var länge sedan. Mm. Eller, förra veckan. Var det förra veckan? Det känns som en evighet sen. Jag tror det var förra veckan. Eller? Nej, det kanske var två veckor sedan. Jag vet inte. Dagarna bara blends together när man är arbetslös. Every day is Monday or Friday, I don't know. Nej, jag är ju inte här. Jag är ju inte arbetslös, men för mig bländar det ihop rätt bra med mig. Så jag har hört, jag har så tråkiga drömmar också, så jag är inte säker på vad som har hänt i IRL och in the dream. För jag drömmer om vardagliga saker. Det är hur tråkigt som helst. Drömmer om att vakna upp på morgonen. Fan! Det kan vara något sånt där. Jag drömmer att jag går på toa. Jag hade det här om dagen att jag drömde att jag sket. Jag bara vaknade mitt i natten och var tvungen att känna bara, thank Jesus, I didn't shit myself. Var det en bra skit i drömmen alltså? Nej, jag fick ju fan panik. Ja, men alltså, vadå? Precis när du skulle trycka ut den så fick du panik och vakna upp, eller vadå? Ja, det var liksom bara... Ah! Oh, this is a good song. I've sat by the ocean. Fast jag vet, vad någon gång då drömde jag att jag pissade ner mig. Jag var så jävla bestämd att jag gjorde det. Så jag gick upp typ så här halvtrött. Och bört lakan och alltihop. Sen när jag kollade på morgonen efter, då hade jag inte pissat ner mig. Nej, nej! Don't leave me! Ja, du är som startade den. Nej, jag startade den inte. Okej, it was me. Jag försöker inte! Sneaky bastard. I almost had you going there. Almost, man, almost. Weapons over here! Fire in ramen. Oh, förlåt. Fan, de kommer bakifrån. Det är stabilt och robusta tätt. Racking up the kills nu. Finns det till baljor här om du vill ha? Nej, bort! Ah, jag ska skaffa lite kills jag med! En ny morspit! Jaha! Jag hör dig! Jag tror att jag kan... Oh, där är en spitter. Jag tror din morspit var större. Mm. Everything's bigger in Texas. En till. Fan, mycket bile jars. Fy fan. Jag blir så jävla trött på dem. Ja, men faktiskt... Får du ge dem till coach? Nej, jag slog till coach då. Ja, det var ju rätt roligt där med. Ja, är du redo? Ja. För nu öppnar vi dörren. Slänger du din bile jar eller slänger jag min? Jag vet inte. Det här känns ju bara som en total rip-off från den här jävla swamp-planet. Det har till och med samma lutning och allt. Tank. Ah, bile jar! Ja, jag släpper. Ja, ah, kast. Ah, oh, där bakom oss. See ya! What do you wanna be? Ja, du säger nästan som Black. Pretty much, yeah. Han har fortfarande sin tajta kostym på. Kan inte ändra den modden. Vadå, jag? Nej, den här tanken. Jaha, han är... Jaha. Han är inte helt kört. Liksom. Ja, just det. För, ja, du får fortfarande Minecraft-tanken, eller? Nej, men det var ju något. Ja, men... He was so fucking cute. Han var fan adorable. Ja, det är som du sa när han klättrade, ja. Han såg fan ut som typ någon retarded jävla gorilla-monster. Nej, men typ... Bambi on ice, eller något? Ja, men typ. Tänk, ja, men liksom, tänk dig en gorilla som från dag ett har blivit tagen från sin flock och bara uppväxt hos människor. Ungefär så såg jag det. Jag såg det ta honom sen på gäst. Vad fan han typ? Ja, jag tror han hoppar över, han miss cat lady thing. God damn it! Wow. Oh jävla! I had to. You scared the crap out of me, man! Really? Yeah, actually you did. You done did the poop? I would not prepared for that at all. Diapers kommer kvar tillbaka, I'm feeling it.
Vafan, vad är det där framme, den där jävla artilleripjäs eller? Jag ska inte säga pjäs. Pjäs för bögar i TK. Jag ser mig inte som någon sorts vapen. Reloading. Ja, det är fan med en bug i TK det här, det ser jag det. Nu jävla! Jag ser att du drog igen den första chansen du fick. Ja, såklart jag gjorde det. Det var ju bug i TK. Släng eld bakom oss. Don't boss me around. Du får ju massa kills utan. Ser du så? Ja, fan, han slickar på mig. Ja, du får ge, du kan tacka vilken minut som helst. Nej, men det där är ju... Det går inte så att säga. Det går inte så att säga det seriöst på mig. Nej, det går inte att säga with a straight face. För direkt efter man sagt, nah man, då, you know what's coming. Premature ejaculation. För fan, det är... Åh, jävla! Jävla, spring! Spring! Jag var så jävla nära på hugget i ansiktet! Åh, fan, coach, du. Va? He done did that? Oh, he done did that. Ja, det var tråkigt. Han har slickat det på dig nyss. Va? Jag hann inte ens känna det. Han var så gentil så jag märkte det. Men hur många är ni? Fan, det är svårt. Jag försöker hitta honom, men det går bara inte. Men han kommer ju snart behöva ta och slipa svärdet i den här takten. Ja, tack jag witcherna. Okej. Akta så smoken inte tar dig. Ja, fan, jag brallade bort. I almost got away. I need some heal. Ja, men... My pixelated gun is... Åh, vad fan har jag på mig nu? En jävla massa zombies. Eli! Nej! Jag såg den på ladda om. Get really fucked up over now. Oh, dude, you can't die. You can't die because you're my father. Jag tänkte säga I'm lost without you, men det var för bögigt. Åh, oh, vet du vad jag råkar hitta nu? Cancer. Pippi Bumb! Johan räddar dagen! Ja, nej men... Såg du inte att jag kastade Pippi Bumb? Varför slår du mig för? You are the ultimate Pippi Bumb. Jag ser dig din fula slina. Jag tror inte att du kommer undan. Kom inte undan. Åh, jävlar. Men för fan, hur många är ni? En till halv för det. Nej! Jo. Du, jag vet inte med dig, men jag... Fall back. Let's go. En var, till! Var gick du? Ner, bakom. Ja, jag är död. Ja, I'm dead. Hunter och en bitch bakom dig. Any day now. Okej, okay, I'm dead. Nej! Det tog så mycket tid på dig där. Ja, men... Du liksom bara stannar upp och kollar på när han slår dig, like. Looks so funny. So funny. Ain't nothing like the misery of other people. Nej, especially Eli. They won't stop coming. Okej, då måste vi fortsätta framåt. Nej, jag tror jag sa hot stuff coming. Nej, men they won't stop coming. Nej, men jag hade en spitter som spottar på. Kan du stanna och bli attackerad? Vad för fan? Shit. Nah, man. I mean, I do. I have it for fun. Okay, tar. Okay, då kan jag bait. Oh, här var det safe room. Så du menar vi dog precis för. Yes. Run! Och så stänger han dörren, det är jävla hittet. Ta det. Kitten snabbt. Åh oh, nej, coach, dö inte än! Låt mig få tag i medkitet! Sådär, ja. Eli, stäng dörren nu! Ja. Ska du dö får du fan ta och göra det själv på din egna bekostnad. Ja, men faktiskt, ska du ut och spela hjälte får du fan stänga dörren. Det är liksom super simple stuff. Hunter kom nästan in. Vad sa han? At least I'm in. Fuck, coach. So evil.
Nu blinkar telefonen. Va? Vad fan är det jag säger? Något. Forever is a long time. Check.